Hej, god morgon. Oj, vakna Meja. Meja. Oj. Hej, god morgon. God morgon. Aj. Du står på. God morgon på er. Välkomna tillbaka till en ny video. Nu blev det en helt annan vinkel på min fulsida. Det är min fulsida. Ja. Klockan är, det är fredag. Klockan är 7:30. Jag ska titta på lite tv och lite YouTube en stund. Och sen ska jag ut och släppa ut hästarna. Sen ska jag fixa mig och lite sånt. Innan jag ska åka till Kalmar. För jag har möte med min fysioterapeut. Klockan 10. Okej, hörni, nu är klockan 20:10. Nej, 9:15. Jag är framme i sjukhuset på parkeringen. Så att jag ska in och ha mitt möte. Och sen så vet jag inte om vi... Jo, sen ska jag få lite ärenden i Kalmar som jag sa. Och sen åka till Nybro och hämta en ny kamera. Ja, då var man här igen då. Andra dagen gilt. Så, nu är jag klar. Härlig vinkel, visst. Klockan är 10:50. Jag är klar med mitt möte. Mår inte jättebra. Ja. Det var lite jobbigt. Jag behöver... Jag hade egentligen tänkt åka till Höx. Men jag orkar nog inte göra det idag. Jag behöver däremot till Clas Ohlson. Men då måste jag ända in till... Jag tänker så här. Vi åker till Nybro först och fixar med kameran. Och sen ska jag lämna in min gamla kamera till försäkringsbolaget. Och lite så. Så vi åker till Nybro nu. Och sen får vi se om jag åker tillbaka till Kalmar och fixar Höx eller Clas Ohlson. Efter det. Nu är jag framme i Nybro. Kan man stå här typ. Och jag ska lämna min trasiga kamera. Alltså ser du hur det sneda objektivet är? Den har liksom trillat så. Dog. Så att det är liksom. Du ser hur jävla sned den är här. Den ska liksom sticka ut så mycket. Den var helt intryckt. Så att den gick ju. Ja, de trodde att de inte ens, om man skickar in den till Canon så trodde de att de kommer inte ens göra någonting åt den. För att du måste liksom byta hela det här. Och sen så är den här också trasig. Den går ju inte att stänga. Den har fått sig smäll också. Så att det... Nej, alltså så här, jag tycker det är skitjobbigt att vara i Nybro. Det är ju min hemstad egentligen. Alltså jag är ju uppvuxen i Nybro. Och bodde där tills jag var typ 18-19 år. Tills vi flyttade till vården i Torsås. Men det väcker så jävla mycket minnen av att vara här. Och det är inga bra minnen, så att jag har så jag får så jävla ont i magen av att vara här. Det var jobbigt att vara här. Men jag ska in till länsförsäkringen nu med den kameran. Och sen så ska jag åka till kamerabutiken och hämta ut den nya kameran. Så ser vi vad... Alltså jag spyr på denna stad. Det var så jävla dåligt att vara här. Alltså det är helt sjukt. Åh, jag såg tillbaka. Så, då var kameran inlämnad. Nej, men det var ju lite känslomässigt där, va? Att jag liksom... Jag bara lämnade min kamera. Och... det är jobbigt. Jag bara lämnade iväg min kära vloggkamera. Min, alltså, min bebis. Den bara... Jaha, nu är det så. Hon bara tog den. Alltså jag är jättekänslosam idag för att jag efter detta mötet jag hade på morgon eller förmiddag jag bara det sitter liksom kvar.
Det är alltid jättejobbigt. Och sen är jag ju ny, för jag hatar ny. Men jag har liksom, jag ska åka förbi min mormors grav också. Det är också någonting som jag tycker är skitjobbigt. Så det jag har det i bakhuvudet också. Så att jag... Det är bara jobbigt att vara i denna staden. För att det väcker så mycket minnen. På mig glasögonen och åk och köp kameran, Matilda. Usch. Fy fan. Vi får se om ni kommer trilla ner här nu. Eller vad som händer. Jag är så trött på att vlogga med min telefon. För att ni vet, jag har ju spräckt kameran på den. Där har vi kamerabutiken som jag ska in i. Nu ser ni ska det bli kvalitet på YouTube-kanalen. Och en ännu bättre sak. Ni vet att när jag hade min Canon så hade jag bara ett batteri till den. Så att jag, alltså ni vet så här viktig vlogg. Jag bara, det är då kameran så vi får vilja med telefonen. Nu har jag fixat två. Så att jag har tre batteri till den här kameran. Så att nu kan jag inte skylla på att batteriet dör. För att då är det bara att byta till ett annat batteri. Så att tre batterier. Sen är det en Sony RX100V. Den har bättre zoomning också än vad Canon hade. Så jag tänker zooma in no card. Nej just det, jag måste sätta i minneskottet. Ja, bra. Minneskortet är låst, ursäkta. Är det ingen touch på den här skärmen? Fy fan vad tråkigt. Det hade jag på den förra. Ja, nej, nu har jag låst upp minneskortet. Det var inte så svårt. Minneskortet är fullt. Alltså, bara, skämtar du? Vad är det frågan om? Hur kan det vara fullt? Får vi radera lite då? Ja, oh, det finns ingen touch. Gud vad drygt. Nu måste jag kunna filma i en sekund. Nej, minneskortet är fullt. På damp. Nu är jag inne på Ica för mamma vill jag ska köpa mat till exempel. Ska jag gå med solglasögon för att jag inte ska köra in dig? Och jag var från. Det var bra. Men nu ska jag gå och leta mat. Det är inte så mycket människor. Så var det avklarat. Jag har köpt lite piccadilly-sallad till mig själv också. Ja, men bara att de hamnar liksom inne i ögonen. Så jag ska äta lite lunch innan jag rullar vidare. Vet inte om jag ska... Jo, jag ska till kyrkogården innan jag åker hem. Jag vet inte varför denna fredag består av att jag bara gör saker som ger mig så fruktansvärt mycket ångest. Sen var det ju kul att köpa en ny kamera, men det är ju med ångest att det kostar så jävla mycket. Och nu är jag liksom vandrar bland döda människor, alltså. Nej, jag gillar inte denna dagen, alltså. Fy fan. Man kan inte få svära på en kyrkogård. Eller får man det? Det är ju kyrka man inte ska svära. Jag har inte här heller. Man ska inte svära överhuvudtaget. Så, nu är jag framme hos min fina, fina mormor som ligger här. Det är så jävla absurt att någon ligger under jorden, är inte det? Nej, nu får jag ångest. Åh, fy fan, vilken klass som blir. Man är ju död i alla fall. Åh, fy fan. Så, då var det också avklarat. Nu är klockan snart ett och jag ska åka hemåt för att jag hade egentligen lite fler saker. Jag skulle tvättat bilen, men den biltvätten var trasig eller ur funktion. Så jag får se om jag kan tvätta det på Circle K istället. Den är smutsig nu alltså. Nej, men jag skulle egentligen köpt lite fler grejer. Men det är i Kalmar. Men alltså jag är helt jävla förstörd. Alltså. Och jag har inte mina
mina mediciner med mig. Det är lite stumt att jag inte tar med mig den. För att den ska jag ju ha med mig när jag får ångest. Visserligen ska jag inte köra bil på den. Jag vill åka hem och ta mina mediciner. Men först ska jag tvätta bilar. Så jag får göra andra en annan dag. För det är inget som är brådskande. Den här nya var god. Alltså det är typ original. Original gott och blandat. Fast bitarna är för stora där. De är skitstora. Eller, skitstora. Ja men gud vad stora. Nej men de är större. Och sen så har de som ett såhär surt lager på sig. Alltså kan den där farbror liksom sluta gå och kolla på mig som om jag är jävla. Ja så. Eller surt och surt men alltså. De var goda. Jag kan slänga av min bil. Jag står i en jävla tvättkö på Circle K. Tar en evighet. Snuten in och tvättar sin målade bil nu. Och sen är det två affärer. Så ja, jag kan sitta här ett tag. Kul. Jag är fortfarande inte jävla. Du behöver inte stirra på mig som om jag är det. Jag har den dyraste jävla tvätten, biltvätten jag har köpt. Och han gubben framför, han tvättar ju såklart premium. Alltså jag trodde att jag var jävla. Han är inne med sin Volvo V90 nu och tvättar premium. Och jag tvättar standard. Det var så jävla dyrt. Alltså aldrig att jag lägger jävla biltvätt på 350 spänn liksom. För att få premium. För att liksom åka ut och skita ner den. När det kommer snö förmodligen om 2 dagar igen. Alltså glöm. Nej, jag ringde till Elin också på festen. Jag pratade med henne i typ så här 1,5 minut. För sen hon väntade på ett samtal. Så hon kunde inte prata med mig. Så att nu är jag ledsen igen. Alltså jag är så jävla känslig idag. Det är helt sjukt. Jag kanske är ägglossning eller något, jag vet inte. Det är... Jag bara, hej, jag har ju liksom inte pratat med henne på typ så här 8-9 dagar. För att det har liksom varit mycket för oss båda. Och det... Nej, 1 minut fick jag. Det... Ja. Nej, men nu ska jag snart in i biltvätten när han har väntat i, när han har tvättat sin bil här i 30 minuter med sin jävla premium. Så kanske jag får åka in och tvätta min i 1,5 minut i alla fall. Hej! Tvättas lilla bilen. Oj, vad fin den ska bli! Nu har jag kommit hem och jag ska ge hästarna lunch. Klockan är liksom 2:30 så att det blir ett sen lunch, men... Ja. Den är inte så lätt att öppna med en hand. Nej, Freddy. Ligger du och sover? Solar du? Ska vi komma och äta lite? Vad fan, jag ligger så skönt. Ska du komma och äta? Oj, han ska bara rulla lite först också. Åh, hej! Det var allt för denna vloggen, hörni. Jag... denna dagen har bestått av typ så här 95% ångest. Ja. Men så är det ibland. Det... Jag ska lägga upp denna video nu och sen ska jag ut istället.
och fixa. Tvätta mitt hår. Så syns vi imorgon igen. Ha det så bra. Hejdå.